Ja, hela planen med det här var att jag skulle göra en asfet när jag bara kör in och bara välkomna till dagens video. Nu ska jag visa hur ni rengör insidan som ett proffs. Men då hookar jag telefon och kamera och allt möjligt upp sig till CarPlay i bilen och vad fan, jag har ingen aning. Men oavsett, i den här videon så ska ni få hänga med när jag rengör insidan på våran 5-serie. Inte supergrisig, men du vet så här vanligt efter någon vecka när man inte har gjort det bara. Så att liten spontan vlogg-stilen, ni vet att jag är inte så jävla bra på att filma, men vad fan, det kan bli kul ändå. Så häng med! Ja, det ser ju gammal klassiker här liksom. Det är sand och jord och grejer överallt och ja, låg någon bananskal, vi ska snygga till stolarna. Sorry, ni vet ju det när jag filmar. Jag är ingen gimbalmästare så att säga. Här ligger någon gamla från när vi varit på något event. Ja men behöver ju lite dammsugning här bak. Ja men lite fix och tricks. Vi ska fixa till skinnstolarna. Rengöra allting. Men bara så här. Vanlig, hedlig liksom. Rengöra, skydda, fixa till insidan och grejer. Vi börjar ju med det mest obvious att säga. Ta ut alla mattor. Och så tar vi ut allt skit som ligger i bilen. Ja, fan. Ah! Jaha, kolla här låg det ju något annat. Jag fattar inte den här gimbal-jäveln. Åh, är Kevin när man behöver han. Nu vänder den ju på sig. Ja, vad fan. Sånt här tappar man ju suget på. Jo. Hallå, hörru, kan du komma ner? Jag får brytet på den här kameran. Den bara håller på med gimbal och helvete. Jag vill försöka röra skiten. Jag kommer ner och kolla. Okej, hej då. Ja, får vi se hur rörigt det där blir. Men kontentan i alla fall. Kolla, det är ju så här gammal, hedlig, vanlig smuts. Alltså det är ju en relativt ny bil. Men så här, ni hittar prylar överallt. Det är fingeravtryck, liksom så här real world. En vanlig liten, ska vi säga en vecko. Nu har det gått lite längre än så liksom. Men städa ur allting. Ja, ni såg ju kanske baksätet. Ja, nu drog jag bak stolen där. Men det är massa sand och så här. Det är ju inget extraordinärt. Men en så här vanlig minta upp insidan. Det är väl trevligt att få hänga på lite på det. Lite tips och tricks, vad man kan göra, hur jag brukar göra och allt sånt där. Men såklart börjar vi med att bara kasta ut allt jävla skit ur bilen. Och sen så brukar jag också ta ut mattorna. Lite beroende på, men det är väl bara skaka av lite. Vi ska ändå såklart dammsuga allting. Men såklart ut med allt. Sen lösligen jävla glasspapper och grejer här. Tömma ur lite grejer, dra bak stolen, kolla så att allt är borta. Men som sagt, jag börjar med att ta ut alla mattor och sådär. Jävlar vad sandigt det var. Vart på en jävla grusåker. Jaha, någon som har druckit Berka i bilen. Som sagt, nu har jag tagit ut matten och allting sånt. Så nu ska vi börja förbereda för att liksom göra ordning. Och då är det så antingen sätter ni bara igång och börjar dammsuga på en gång. Men jag brukar, alltså det här är asnördigt. Ni kan köra med en pensel eller något annat också. Men det här är bara lite för att nu ska vi ändå dammsuga överallt. Så vi får upp så mycket skit som möjligt. Vi kommer ju köra med penslar och allting sånt längs med kanter och rengöra allting innan. Men kolla, vi har en sån här Makita blåsmojäng. Så jag brukar bara blåsa, du vet så här, blåsa bort det värsta om det är någonting som sitter i kanterna som vi lika gärna kan dra med liksom dammsugaren sen. Inte hela världen, sen såklart ska man inte blåsa så det bara flyger all världens väg. Men lite så här runt ventilationsgaller och sånt där. På de här nya 5-serien är ju lite annorlunda typ av galler. Men ingen jättegrej, men bara blåsa av lite och sen går vi på med dammsugaren. Nu hittar jag ju såklart inte alla våra såna här tajta små verktyg och såna grejer. Men ett litet tips när ni dammsuger, jag brukar fan vara manisk på det. Det är ju så här, om ni nu börjar på golvet och grejer, gå inte upp på stolar och säten utan att se till att ni liksom har rengjort själva munstycket innan så att det inte sitter någon sand och sten och grejer här som är risk för att repa upp någonting. Men, ja, ganska självspelande. Jag dammsuger ur hela bilen. Och sen rengör vi ju såklart mattorna också. Men de här ska vi rengöra ordentligt sen med APC och borste och grejer. Men bara samma visa där. Dammsug. APC:n, jag tog melonen nu. Man kan köra antingen våran APC foam eller valfri doft, vad man nu vill köra. Och sen är det bara duscha ut. Och så låter ni det här ligga och dra en stund. Lite beroende på, som här är det ju asmycket smuts, då är det nice att få lite extra. Har man hur mycket tid som helst, då kan man ju köra med APC, borsta lite, spola av med en högtryck och låta det torka. Kan köra extract, alltså vår alkaliska avfettning om det nu är helt galenskapssmuts liksom. Men viktigt bara, borsta och kör ordentligt, sen torkar vi med mikrofiberduk.
Alltså det är så jäkla enkelt att rengöra insidan. APC:n innehåller även odöreliminerare så att den kommer få bort om det är någon unken doft. Alltså jag misstänker att det här är en jävla hundbajs eller någonting som är på här liksom. Vi tar någon extra dusch så att vi vet om. Och sen brukar jag köra någon bara så här i borsten. Och sen är det inte så mycket svårare så att man bara kör. Och sen är det bara torka med mikrofiberduk. Jag brukar köra typ standard eller allround. Ni vet ju, våra allround är ju lite mer hårt knutna, så de är faktiskt jävligt nice här på insidan när det är plast och såna grejer. Men annars är det bara att dra. Ja. Very nice. Jag är likadant på alla 4 mattor egentligen, så låter de här bara ligga och torka under tiden. Då har vi kommit till insidan och det vi ska attackera typ stolarna med, scrubpadden, så jävla nice. Framförallt är den ju helt episk på ratten och framförallt på skinn, och alltså den är ju grym överallt, plast och så också. Bara duscha lite APC, eller liksom duscha både på ytan och i duken, det får ni i padden, det får ni välja själva. Sen är det bara skrubba, torka rent med mikrofiberduk. För insidan brukar jag ofta köra allround-duken, den är ju så här knuten mikrofiber så att den inte släpper strån. Det är ju inga problem typ på skinn och såna här grejer, men ibland om man har lite så här skrovlig plast och sånt där, så en vanlig mikrofiberduk kan släppa strån. Nu är det jäkligt fin kvalitet på våra standarddukar, så att det brukar ju sällan vara något problem. Sen kommer jag såklart använda pensel, där är våra supersmuttar, de här ni kan byta huvudet på själva, för att komma åt sig kanter och alla skrymslen och vrår och sådär. Alltså insidan är jätteenkelt, det är bara, ja, ju noggrannare det är, ju bättre blir det. Och kom ihåg att liksom, har ni varit här nere någonstans med mikrofiberdukar och så, inte upp på skärmar och sånt här i bilen, för då kan det bli riktigt tråkigt. Så att kanske då, ta som regel, det här får ni ju såklart helt avgöra själva. Börja uppifrån så att ni liksom får ner allt skit, liksom rena fräscha dukar uppe. Här nere är det ju inte riktigt lika kritiskt, men självklart ha ett gäng dukar till godo. Mittkonsolen, bara duscha ut, torka av lite, kanske pensla lite om det behövs. Annars skitenkelt, det är väl bara att köra igång. Nice med en liten pensel som man dels kan agitera upp om det är någon smuts som är lite hård. Den här är jäkligt mjuk också, så den är snäll och fin. Men annars är det bara pensla på mest överallt, så att ni verkligen kommer in i alla skrymslen, får ut småskit och smuts och grejer. Och sen är det ju bara att torka av. Så bara torkar vi rent allt här. Sen kommer vi tillbaka till den här, ska visa när man typ lägger refrakt eller någonting som man skyddar lite. Och ni som, alltså de här är ju att man har den här skiten i moderna bilar, det är helt hemskt. Det blir ju superlätt repiga, det går ju att köra med polermedel och lite för hand och sådär om man har några små repor och sånt. Annars är ju refrakten, alltså vårt keramiska spraylackskydd, super nice för att dölja lite repor, bara pumpa upp lite glansen och grejer, men det gör vi sist av allting. Nu fortsätter jag bara på insidan, torka skärmar. Ni ser ju, det blir skitfräscht på en gång. Och det är inga problem att köra APC:n på skärmar och sånt där. Det är bara som med allting, den innehåller ju en odöreliminerare. Så att se till bara dra rent med en torr sida sen. Så att det inte ligger kvar någon produkt, men annars det är bara att torka rent. Fan vad snajdigt med de här automatiska knapparna då. Det var helt värdelöst när man ska torka. Ja, det är bara att fortsätta här uppe på överallt. Sen på skyddet här, så antingen kör man i scrubpadden eller så kör ni med en pensel. Men det är alltid nice på när det är så här lite, jag ska inte säga räffliga ytor, men så är det ju sjukt nice att liksom komma ner så att man verkligen vet att smutsen släpper, och fattar det på armstödet. Man sitter och massa skit på kläder och allt möjligt liksom. Så det är bara gnugga på. De här penslarna, 10 av 10 på de här alltså. So nice. Kommer till stolarna, ja vi kör APC:n igen. Någon dusch, fan det är så svårt att göra det här snyggt och försöka filma med en hand och grejer samtidigt. Man kan även duscha lite direkt ut. Antingen nu för er som inte har alla de här tillbehören, så kör bara en vanlig mikrofiberduk, se till att den inte är smutsig och det är massa stenar och grejer i. Men scrubpadden är så nice för det här. Det gör det så jävla rent och ändå så här jäkligt skonsamt. Så bara köra med scrubpadden överallt. In i alla skrymslen och vrår och gnugga och hålla på. Så den här videon kommer ju bara handla om att gnugga en jävla massa. Men som sagt, är ju noggrannare ni är, ju bättre blir det ju såklart. Och lämna liksom ingen jobbig hinna eller något annat efter sig. Och man får bara rent och nice, och det är ingenting som sliter så på skinnet heller. Så att, nemas problemas. Så bara kör vidare. Fan, scrubpadden är fan grym. Alltså den underlättar så jävla mycket. Glöm inte liksom vad fan heter det? Huvudstödet. För de är ofta så här vax i håret, i svett, i alla möjliga weirda grejer. Så liksom glöm inte att gnugga av dem också.
Och inte använt så här massa tryck nu på allting. Alltså med dukar och sådär ifall det skulle komma in någon liten. Sen sånt här, alltid ner. Så det är identiskt på båda sidor. Fresh. Så där då har vi kommit till pedalerna. Och det är ju inte svårare än så. Något duscha här. Låt det dra en liten sekund. På med en borste. Oj, men bra filmat av mig. Ja, jag duschade APC här i alla fall. Och sen är det bara se till att rengöra ordentligt. Och nu är det ju jävligt viktigt sen när ni... Oj, där bakom där redan slarvade jag med dammsugningen. Jag som alltid tjatar om man ska vara noggrann. Ja, jag får hämta dammsugaren och ta det där sista sen. Och nu, den här duken sen, den ska inte upp på några paneler och grejer och sånt när vi kommer till dörrar och sånt där, utan då får ju den, kolla, so nice. Nej, men den här får ju inte upp och som sagt toucha några rutor och grejer. Den här är ju, den är degraderad för dagen tills den är tvättad igen. Kommer till det stället, ratten där APC, eller APC är också grym här såklart. Antingen kör man bara med mikrofiberduk och lite APC, men det här är ju fan magi för ratten alltså. Framförallt om ni har så här blank och jävlig ratt liksom, så kommer den bli så jäkla fin. Ja, jag vet inte hur man får 0,5 på den här kameran, så att ni får ta mina ord här. Det är bara gnugga runt här, runt knappar, allting, bara köra. Och viktigt som sagt, kan inte betona det nog, att vara noggrann. Åh hej, och så torkar vi, kolla. Som nojes, very nice. Ja, och till nästa gång ska jag ska fråga Kevin hur man gör 0,5 i sån här vinkelmojäng på den här också. Även om det är bara ni själva som kör, liksom, den här ratten tycker jag typ såg fräsch ut innan. Den blir jävligt nice i alla fall. Det ska ju vara liksom, skinn ska ju inte vara blankt, det ska ju vara matt och nice. Och det jag skulle komma till, liksom, även om det är ni själva som kör bilen, så är det man pillar sig i näsan och det är grejer och man hälsar på folk och klappar en hund och spiller mjölk på händerna och vad fan, ni fattar vad jag menar. Man har olja när man har meckat och allt möjligt, så att nice och bara känna en fräsch ratt liksom. Så jäkla nice. Ja, superenkelt och mycket bra. På dörrsidor så är det ju samma sak. Här kan man ju köra med pensel ner i mellan knappar och sånt där. Nu är den här bilen inte så jäkla smutsig, så att jag tror jag kör bara lite. Jag duschar ut lite, torkar lite med mikrofiberduk på alla dörrsidor, så blir det supernice. Alltså, ni behöver inte hålla på och grisa ut det rakt på, utan duschar i duken. Det är klart ni kan duscha. Ja, vill ni duscha det på panelen också, så är det bara så. En dusch. Och kolla här, det hänger ju kvar grabbar och tjejer. Undrar vad konstigt. Och sen är det bara torka. Och sen är det ju såklart inga silikoner eller något annat i en APC. Tror man att det är det, då får man gå om sig grundkursen i kemin. Så ingenting sånt såklart. Den är märkningsfri, 100% biologiskt nedbrytbar. Inga F-talater eller andra grejer. Sjukt dryg också, så det går ju att späda ut den om man vill. Men ja, det är bara att dra någon dusch, torka rent. Jaha, sådär. Ren och fin dörrsida. Mycket nice. Nu körde jag lite light-versionen. Så bara lite APC, mikrofiberduk. Torka rent. Så blir det ju superfräscht. Och så gör vi så här på alla dörrpaneler såklart. Tillbaks på insidan igen. Och ni vet ju den här svarta plasten jag pratade om. Nu kör jag med Refract prototypen V4. Det går lika bra med V3, V2, V1 och såna här grejer. Så lägger vi det på allting. Kommer säkert dra igång stereon och grejer här. Så bara lägga på alla små svarta plastdetaljer. Och även här så får man lite skydd, glansen poppar på lite extra. Och ni vet ju, det är alla de här små detaljerna som gör det. Jaha, den jävla häptig-knapparna. Skitsamma, ni ser alldeles strax när jag är klar. Kolla, very nice. Blir lite extra blank, döljer lite reper. Bara se allmänt ruggigt crisp ut. Ja, det här var ju en ganska enkel video, lite så här veckostäd-varianten, så det är inte den grisigaste bilen direkt. Men så här gör jag i alla fall, typ en gång i veckan. Bara fräschar upp allt så man kan åka med lite göttig stil. Ja, jag ska lära mig kameran bättre, men det här är lite mer typ så här veckostäd-varianten. Enkelt, alltså huvudvapnet i det här är ju våran APC, alltså våran APC-allrengöring. 100% biologiskt nedbrytbar, inga märkningar, ja, men bara sjukt smutt och även odöreliminerare. Ni ser vi kör allt på skinn, textil, allting. Det är bara liksom
det är ju inte svårt. Dammsug ur bilen, ha några mikrofiberdukar. Sen är det såklart så här, ju skitigare grejerna är, ju mer av de här tillbehören kanske behövs, som scrubpadden och penslar och borstar och allt sånt där. Men ni kommer ruggigt långt på bara APC och en mikrofiberduk. Och det är jätteenkelt, fungerar på allting. Ni ser ju på skärmar och allting, blir ju hur jäkla crisp som helst. Och ja, annars så får ni väl kommentera videon, virrpanne SM här. Och jag bara körde med kameran nu när jag ändå skulle städa ur den, så tänkte jag, det var länge sedan vi gjorde någon sån här interiörgrej. Men det är bra att påminnas lite, men det är ju fan sjukt enkelt liksom. Sen kan man ju nörda ner sig och lyfta ur stolar och göra alla möjliga grejer, men det här blir bara, ja, men du vet så här, veckofix. Alltså om inte jag hade filmat nu då, vad skulle det här kunna ta? Tar det 20 minuter kanske att göra, eller typ en halvtimme? Säg att ni avsätter en timme då för att ta i ordentligt. Då blir det ju som nytt liksom, och det är jätteenkelt. Kommentera under, gilla, likea, dela alla såna här grejer. Jag lovar, jag ska försöka lära mig den här kameran så jag fattar lite mer vad man gör. Men smutt resultat.